Hej alla fina! Tjenixa! Nu har vi kommit till en video där vi ska svara på frågor om bara hur mycket kan vi egentligen om varandra. Och ja, men det här är lite roligt för man kan ta frågor som är lite svåra och lite lätta. Exakt, så att det här kommer inte vara någon så här, straff eller något sånt. Vi ser bara vem som kan bäst om den andra helt enkelt. Och jag tror att jag kommer vinna. Jag tror att jag kommer vinna för att det här. Men jag tror jag har berättat allting för dig. Men ja, du lägger nog inte det på minnet. Nej, men det är ju ofta så att man lägger inte på minnet. Man lyssnar men man glömmer av det. Så det här kommer bli jättekul. Du bara, lyssnar inte på vad jag säger. Du bara, skitsam. Han pratar så mycket skit, det därför. Men jag tycker vi ska gå med den här videon. Och du kan ställa den första frågan. Okej. Då kommer vi till första frågan av mig och den här frågan lyder: vilken stad bodde jag i när jag bodde i Malta? Jag kan inte. Okay. Jag är jättedålig på geografi också. Okej. Okay. Sant Julians. Skitkul, för det visste inte jag. Du har inte berättat. Jo, men det har jag säkert skrivit någon gång. Nej. Jag har skrivit det på Facebook. Jag var inte vän med dig på Facebook när du var där. Nej, men jag har säkert skrivit någon gång. Nej. Jo då. Nej. Ja, då fick jag den första fel då. Ja. Jag undrar och kolla. Nej. Vilka fyra olika djur har jag, alltså jag uppväxt med? Hur fan ska jag kunna veta det? Det har jag aldrig sagt. Jo, det har jag visst sagt. Kanin, katt, hund, råtta. Nej, jag hade faktiskt tre rätt. Chinchilla. Chinchilla? Jag har haft en chinchilla och de är så fruktansvärt mysiga och de, alltså. Men det är ändå tre rätt. Ja. Och ja, men jag har faktiskt berättat att jag hade en chinchilla. Han hette faktiskt chinchilla. Det har du aldrig sagt. Jo, det har jag. Sluta. Du hade säkert råtta eller någonting. Jag hade chinchilla. Du vill bara ljuga. Jag tänkte bilder på honom. Ja, okej. Okay. Okej, nästa fråga är alltså. Hur många månader var jag i Malta? Nej, men det är inte så. Ja, men det, oh, det har jag. Ett år då i så fall. Nej. Du har inte jo, sagt det. Jo, det har jag visst det. Jo. Jag har det! Okej, ett år. Nej, fel. Vad är det? Tre månader. Jo, vi har pratat om det, jag har sagt det. Nej. Fel, fel, fel. Två fel, han tar ju bara frågor jag inte kan. Okej, min nästa fråga är. Vilken sport gick jag på i flera år som liten? Innebandy. Nej. Jag hade testat det. Ridning. Ja. Jag har också berättat. Ja, vad fan är det för fel? Jag har sagt att vi inte känner varandra. Alltså. Okej, okay, ja, det var fel. Ja, båda har haft två fel nu. Alltså det här är inte okej. Okay. Vi måste börja prata mer. Okej. Nästa fråga alltså. Vilket språk pluggade jag i Malta? Engelska. Rätt! Oh my god! Det är så jävla glad. Första rätten! Nikola? Vilka länder har jag varit i? Spanien, Grekland, Australien. Nej. Spanien, Thailand, Australien. Ja, just det, så var det. Jag vill ju åka till Grekland för att jag aldrig vet. Ja, men nästan. Nej. Jo. Ja, nej, men jag hade rätt på två länder. Frågan. Jag hade rätt på två länder. Och så hade jag rätt på tre djur. Det är fem poäng till mig. Nej. Och du har ett. Jag har ett poäng. Du har och jag har fem. Jag leder om man gör det så bra. Okej, är det min tur? Ja. Okej. Vilken linje gick jag i gymnasiet? Ja, men jag vet inte vad den heter, men du gick ju typ såhär med eller typ såhär data och elektronik och sådär. Men jag kan väl inte... Rätt linje. Men slut, alltså. Nej, sådär. Nej, men lägg av. Jag har inte ens gått det. Vad gick jag för någonting i Uppsala gymnasiet? Vad heter linjen? Nej. Nej, men du suger på det. Vilken linje gick jag? Jag vet inte vad det heter, men jag vet inte vad det handlar om. Ja, men det är inte... Det var inte det frågan. Nej, det vet jag inte. Teknik. Ja, det visste inte jag vad det hette. Nej. Men man måste ju veta svaret, man kan inte säga såhär, jag har någonting med dator. Ja, då fick jag fel, jag leder ju fortfarande så det känns väldigt bra. Ja, ett noll. Gud vad du... Fan vad du avbryter mig när jag tycker den, jag blir arg. Hur många gånger har jag varit utomlands?
3. Nej, 5. 5, okej. Okay. Men, ja, men du har ju bara varit i 3 länder. Ja, men jag har varit i Australien 3 gånger. Thailand en gång och Spanien en gång. Nej. Jo, det kan man inte. Jo, det är länder. Det är så dåligt, det är fel. Nej, jag hade fel igen. Det här är inte okej. Okej. Okay. Hur många år gick jag i gymnasiet? 3. Är det slutgiltigt? Ja. Fel! 4. 4 år. Varför är det? Just det, gick om. Det gick om ett år. Ja. Ja. Okej, okay. Ja, men jag lever ju ändå så att det känns ändå helt okej. Vilken är min favorit-youtuber? Ja, men du har ju många som du tittar på. Ja, men jag har bara en favorit. Ja, Therese Lindgren. Nej, Helene Torsgården. Oh. Alltså hon är så bra, hon är så mysig. Ja, men du tittar ju på, ja. Det där är ju en fråga som man säger, men vad var jag för skor när jag var 12 år? Nej, du får prata med mig lite mer så vet jag mer om mig. Ja, men ja. Okej. Vad heter mina föräldrar? Sluta. Marlene och, vad heter din pappa då? Jag tänkte säga Sture, men Tor. Nej, vad heter han? Jag har fan glömt av vad han heter. Det var det snurr i hjärnkontoret. Han heter typ, han har lite ett ovanligt namn. Ska jag visst var han det? Ska jag men kan du svara? Nej, det är inte så ovanligt. Nej. Rune! Rätt! Oh my god, jag fick 2 rätt. 2-0, 2-0. Ja. Ja, det är lite. Okej, just då. Nu ska vi se här. Vilken slags färg tycker jag verkligen inte om på inredning? Det är lila. Va? Inredning? Ja, men... Det är ju träfärgat. Ja! Men gillar du inte den lila nyckelskåpen? Nej, men jag gillar inte träffade möbler. Tror du inte kom lila? Nej, men det är... Då är det rätt. Nej. Ja, men det finns ju fler än vi inte gillar. Det är bara träffade. Ja, vad fan. Okej. Hur många syskon har jag? Både hel- och halvsyskon? 4. Rätt svar! Fan vad du kan! 3-0! 3 rätt! Det är så jävla bra! Okej. Okay. Okej, okay, den här är lite klurig. Vad är min högsta önskan just nu? Det är att skaffa hus. Nej, fel. Det är att vi ska må bra och vi ska komma ut. Ja, ja. Då ska jag, nästa fråga kommer vara, vad är storleken på min bajskorv? Att vi ska vara bra för vår psykiska ohälsa. Ja, fan. Ika, ja. Du tycker att jag hade svåra frågor. Ja, ja. Okej, okay, då kommer den här frågan. Ja. Vilken stad skulle jag vilja bo i Sverige? Typ Stockholm eller Göteborg, men jag tror typ, om jag tror Stockholm. Fy! Vad är det? Göteborg. Jag sa i Stockholm. Ja, men du sa, du valde Stockholm. Du sa, okej. Jag har fortfarande 3 rätt. Ja. Om jag fick köpa exakt vad jag ville just nu, vad skulle jag köpa? Godis! Jag skulle köpa ett hus! Ja, men det var inte mitt slutgiltiga svar, det var bara ett skämt. Du sa det. Nej, men det var ett skämt. Jag skulle nej, säga jag hus. Fel. Jag skulle nej. Säga hus. Nej, du fick fel. Jag skulle säga hus. Du får stå ditt kast. Han har haft alla fel. Vad är det här? Jag har lite kluriga frågor. Det ska vara lite klurigt. Ja. Okej, okay, vad hade jag velat jobba som, men som jag inte kan polis. Jobba som? Polis. Rätt! 4! Ja! Okej. Vilka 2 slags leksaker gillade jag mest att leka med som liten? Alltså då menar jag typ såhär, inte såhär, åh den där ja, jag var inte med när du var liten. Men du kan ju... Men såhär, vissa grejer typ. Ja, det var väl Barbies och hästar. Det var Barbies och... Ja men, det är samma sak!
Barnus är dockor! Nej! Nej, då hade du fel älskling, vad synd. Och det är min tur. Okej. Vilket land har vi en sommarstuga? Finland. Rätt! För att jag har fått så jävla enkla frågor. Vad är det? Det ska vara svårt och det är det. Okej, det här är min absolut sista. Vilken slags bil skulle jag absolut inte vilja ha? En Volvo. Ja, det var det. Men jag kommer vinna. Men jag har sagt tio. Jag har sagt tio. Okej, men det är för du började. 5, 6, 7, 8. Ja, men det är för att du började. Det här betyder att jag vann. Alltså jag fick 4 rätt. Nej, 5. Jag fick i alla fall 4 eller 5 rätt. Så att jag vann ju över 1 rätt. Jag fick rätt på sista. Men alltså, jag tycker att du hade fuskfrågor. Nej! Det är som att säga såhär, storleken på min bajskorv, säg i centimeter. Nej, men jag tycker det var roliga frågor där. Vad lekte jag med när jag var liten? Jag fanns ju inte där då. Nej men nej, det ska vara lite såhär, jag tänker lite logiskt. Det där ska jag komma ihåg till nästa gång. Det lägger jag på hjärninnan här och det kommer jag komma ihåg. Då kommer mina frågor bara bam. Man får för det. Det är inte fusk heller, det gäller att vara logisk. Ja. Det här var alltså, jag tyckte att den här videon var sjukt rolig att göra. Och vill ni ha en till sån här video så får ni hemskt gärna kommentera det och gilla, så kommer vi kunna göra det. Vad tyckte du? Tycker det var skitroligt. Jag trodde såhär, men vad fan, det här, vi kommer kunna allting. Men det var roligt med såhär lite svåra och kluriga frågor. Ja men exakt. Men vi ses nästa gång så får ni ha det så bra. Och glöm inte bort att tumma upp det här klippet. Prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå! Hejdå!